Hallå. Hallå. Vi är inne på Let's Play-serven. Och jag blev faktiskt precis dödad. Av en viss person. Nu blev du dränkt. Och jag måste äta. Ja, men vi ska faktiskt bygga en kyrka idag. Men just nu så är vi faktiskt i en staty. Som jag har gjort. Ja. Eller är det två statyer? Alltså, vi är bara i en. Ja, vi är mitt. Vi är bara i min kropp. Ja, vi är i Eriks kropp. Ja! Nu är jag i hans öga. Jag är hans andra öga. Nu är det min mun som är mitt öga. Kolla, jag tycker att den här är riktigt snygg faktiskt. Det ser snyggt ut med allt det där som är utanpå på huvudet. Det tycker och jag. Erik skjuter på min Sen ser man mitt hus där borta. Ja, och sen, ja, vi skulle ju bygga en sån kyrka som vi sa. Det är därför vi har massa cleanstone-grejer på oss. Jag har massa bricks. Ja. Vad ska vi bygga då? Jag är en som alltid vill ha ordning i mitt inventory. Det vill annars jag med. Annars får jag dirt dump. Jag vill dirt dump. Erik. Vad är det? Tyst, annars ägger jag dig. Nu var det ordning. Där! Oh, du kastar ägg! Okej, okay, kom. Vilket easy, man. Skjut på mig då! Vi går och sover och sen går vi dit där vi ska bygga kyrkan. Ja. Så, Fred. Jag ska smaka. Din gubbe har en brinnande pil i sitt huvud. Jag vet det, Erik. Det är inte riktigt coolt. Men det spånar efter ett tag. Ja, det... Okej, ja, här är Eriks nya hus faktiskt, och det är hus som vi inte vet vem det är. Det där? Det där med bricks. Vi base raidade det nyss. Fast vi tog ingenting, eller tog du någonting? Vem vet? Okej, vi antar att vi kanske klipper tills vi har hittat bort till hem. Vi wow! Hittat... Shit! och så vet du sånt. Så vi kommer snart skelett. Okej, jag ska låta dö. Jag ser. Vänta, nej, slå! Ah! Vadå? Jag skulle låta han dö och att skjuta mig. Okej, men vi drar och sover och så kommer vi snart. Hej då. Bye-bye. Okej, ja, hej, tjena. Vi har hittat ett bra ställe för kyrkan och det är där borta. Och jag ska hämta lite dirt. Faktiskt. Vad sa du? The scaffolding? The scaffolding? Jag sa typ, jag ska hämta lite dirt faktiskt. Och sådär. Ja. Knark på Eriks dörr. Du förstör en bra låt! Sluta! Knock, knock, knocking on heaven's door ska det vara. Nej, Erik, du har fel. Du är fel! Leo, du är fel! Erik, två mot en. Kom ihåg det. Okej, jag hämtar lite gravel också. Kan vi göra en fin väg ner senare. Vad ska vi hämta dirt? Förstör mig och mina känslor. Är ni sådana här personer som har dåligt minne? Har ni dåligt eller bra minne? Dåligt. Leo, han är lite i huvudet så att nej. Jag har bra sån här långtidsminne, fast jag har helt sämst korttidsminne. Så jag bara tre sekunder bara, vad var det jag skulle göra? Ja, men så är det, om jag ska gå till typ tvättstugan och lägga lite i tvätten. Då brukar jag alltid gå så här. Jag går ner för trappan. Och sen så ska jag egentligen gå till tvättstugan, men då bara helt random går jag in i mitt rum. Typ. Och så ställer jag mig när jag kommer in i rummet och så tänker jag så här, vad ska jag göra i mitt rum? Och sen kommer jag på att jag skulle gå till tvättstugan. Det var ju... alltså jag brukar säga när jag ska lämna ner maten som jag ätit från matbordet till disken. Och då går jag in i mitt rum för att typ spela Minecraft eller något. Och sen så då går jag liksom in där och bara, varför tog jag med mig mattallriken i mitt rum? Vad äter inte ni samma rum som ni har i en diskmaskin? Nej, de äter så här, övervåningen. Eller hur? Ja.
Jag fick slut på kabbal. Viktor, det var inte alls bra. Leo, kommer du snart? Jag är här vid Satina. Ha den där dörren, det var cool. Ja, men jag håller på, jag gör det bara lite bättre. Ah. Var skulle vi bygga den? Inte vissa tyerna. Kom bort till mitt nya hus. Ett nya hus? Det är bakom hans, eller... Det, alltså, det är typ, om du ser, om du kommer till mitt nya hus kommer du se oss. Du vet där det finns en annan bil. Ja, där. Jag ser så här... Jag två är typ vit. Skin bara helt vitt. För det är så här bugga från... Oh. Okej, hur högt ska det vara? Hur högt ska börja när tornet va? Vänta lite nu. Alltså mitt ljud är helt efter när jag sätter upp blocken. Måste sätta på lite ljud. Musical sound. Vänta, tyst med dig. Ska det här... Du, ska det här... Ska det vara ett torn här? Ja. Okej. Okay. Jag menar... Bygg på pelarna först. Bygg dem till rätt höjd. Jag undrar vilken höjd vi skulle ha dem på. Ja, men vi bara bygger lite och sen ser vi. Va? Vänta, är den här är symmetrisk den där nere? Är den kvadrat? Ja, det är det. Okej, okay, bra. Okej, okay, ser det här bra ut? Det är lite högt det där, Ture. Nej. Vi ska råd med blocken med. Typ den här. Vad nej, jag tycker du ska vara nästan högre än min. Va? Nej. Nej. Jo, det tycker Victor. Jag. Erik, jag tycker du borde göra typ tre block högre än någonting där. Jag, en, två, tre. Men här, det här är bra. Alltså, lite mer. Nej, jag tycker det här blir bra. Jag tycker du ska vara ett block till i alla fall. Jag får se. Eller vi kan ha så där högt och sen har vi taket där. Så det kanske blir bra. Exakt, jag tycker det är det jag har som är där ser bra ut. Eller så matchar vi det efter hur stora fönstren ska vara. Vi liksom bygger hur stora fönstren ska vara. Och sen gör vi det ut efter det. Jag bygger upp här med tornet på... Måste börja någonstans. Så. Okej, jag kan bygga på andra sidan. Ni kan inte göra det där lite mer avlångt som... Hallå, hallå, Ture. Kolla här. Borde vi inte ha typ en röd matta som går ändra fram? Jo, jag tycker det. Hej. Det är skitcoolt. Jo, mer avlångt ska det nog den här vara. Ja, det ser liksom... Fast då kanske vi gör den lite mer... Kan någon hålla lite röd ull? Eller lite vanlig... Kan du slänga lite kabel till mig? Kabel, ja. Här... Jag behöver lite plats. Knarka på Eriks dörr. Sluta göra det. Vänta. Ja, vad var det för ljud? Det lät som värsta hundviselpipa. Ja. Kolla på den här MLG:n. Bor ni i samma hus? Och jag har faktiskt default idag. Ah! Jag blir helt dum. Jag kan göra så att det blir så här pipljud. Jag vet, du sätter en mick i dina hörlurar. Idag har jag default. Jag vet inte varför. Jag gör bara så här. Ah. Sluta göra så din mick piper. Ja, jag vet. Jag ska avsluta. Jag brukar göra så när Erik blir typ sur på mig. Säga att det är mitt fel, fast det är hans fel. Men det här ser väl ganska bra ut. Det måste vi ha skor... Aj, det var vatten. Okej, vi måste fixa och gräva ut fönster där också. Ja, men det här är bara börja ju. Det är kanske lite... Hallå, ska vi... Var ska typ prästen stå? Han ska stå där. Han ska ha typ en bänk som är framför han. Ska det vara typ... Vänta, det här kan vi göra lite runt och fint. Ja, det kan vi göra. Det brukar vara längst bak. Hallå, men kan han säga vart jag ska sluta sätta ut de här mattarna? Alltså, jag håller på att göra en förlängning här, så du kan fortsätta ända till väggen. Hallå, ska vi ha så här stolar på sidorna? Ja, såklart. Ja. Som ska vara typ... Kan jag få en plus? Ska de vara kobbel? Ska vi hämta våra sängar hit, eller? Ska de vara sten eller inte sten?
Det kan vara trä. Ska väl vara trä. Kan vi ta typ sån här? Ja, de tycker jag ska vara trä. Kan du ha typ såna här, sån där trä för att resten av kyrkan här, tycker jag. Okej, visst. Vi kan ha, ja, men vi kan liksom ha skyltar på kolla, sidorna. Vänta, sätt, ge mig den här. Kolla, man har så här, en här. Och sen så sätter man liksom nästa sitter där. Och så här. Här sitter det en, eller typ här sitter en sån här gate, fence gate. Jaha. Vi kan pröva hur det ser ut. Jag såg det på någon public server på någon mapp. Ska vi hämta våra sängar hit så kan vi sova? Ja. Jag kan hämta, jag kan göra sängar till. Men om jag får lite trä kan jag göra sängar. Jaha, Leo här. Jaha, ja, bra. Gör tre sängar då. Ge mig 9 trä bara. Ja, du fick 13, det räcker nog. Knarka på ur. Var? Jaha, där. Och sen zombie villager. Gjorde jag den? Nej, jag orkar inte. Jag har redan en träfall. Och en on-scape sky. Jag orkar inte kolla nu. Mm. Men, screw you. Här tar jag en. Du vill kolla här på MLG. Okej, kör då. Oh, gjorde du sönder mattan av MLG? Oh, du fick en potatis. Ja, det var det var mitt pris för snygg här, vi sätter sängarna här så länge. Jag ligger. Jag ligger med Leo. Oj, jag förlåt. Vad har du skrivit i chatten? Hallå, vänta. Alla, gå ur sängarna. Tjur, jag vet vad du sa. Erik. Ja, jag vet vad jag sa. Erik. Wow. Kolla. Det där skrivit. Nej. Jag ser ett skott nu, är det? Det är fel! Wow! Au! Au! Lägger. Men Ture, ska inte du ligga med Leo? Hallå, jag ligger med dig istället, vänta. Hallå, Erik, vi måste ha sängarna bredvid varandra. Okej, kom, vi sätter det här, kolla. Vi sätter vid den här grejen. Sätt era sängar bredvid mig. Nej. Så får jag ligga med båda er. Ja, jag ligger med er. Nej. Här, kolla. Jag ligger med er. Åh, oh, fy vad skönt. Det är synd att man inte kan ha FM när man ligger. Oh. Och alla sover med er. Vänta, oj. Det är inte dag. Nej, ingen sover ju. Eller. Ingen sover för oss allihopa. Nu borde det bli dag. Alltså, jag har sängarna kvar här. Det ser faktiskt ganska epic ut. Oh. Ska bara döda en liten bit. Åh, oh, just det, den här. Död! Alltså. Åh, oh, jag fick så här anti-brinn inte grej. Anti-expirant? Potion. Kolla, MLG här! Såna är ju... Åh, oh, jag satt MLG igen. Alltså, jag borde få så här pris för vad bästa MLG är. Du, jag är bättre MLG-are. Jag satte 5 i rad. Erik. Jag satte 5 i rad nyss. Nej. Du men... kan inte hoppa. Du kan inte göra MLG, Leo. Det är för mig. Yeah. Idag kan du inte jag göra MLG, för idag lagar det till servern tjänst för mig. Kolla då, det är anslutning jag har. Hallå. Jag Leo bäst. Bara för vi bor i Norrköping. Oh, yeah. Bara för att Norrköping har en mast nära. Nej, okej, det spelar nog inte så mycket roll. Hallå, alltså, hallå. Halal. Titta på mig. Ni ser att här på framsidan ska vi ha typ massa färgat glas. Ja, det ska vi ha. Ring här. Eller ett kors kanske. Vi ska färga... där längst bort ska vara ett kors. Och ett fönster kan ju vara format som ett kors. Här ska det vara fönster, här ska det vara fönster. Kolla MLG här då. Hallå, vet du vad jag tycker? Vänta, jag har ingen ändring på det kvar, men... Åh, MLG! Kolla men det förstör då. Hela mappen. Kolla min då. Nyken. Kolla min. Kolla nu. Hoppa en Gangnam Style. Åh! Det snurrade inte. Det snurrade inte, men gjorde det dålig. Du måste göra så här. Whoop. Jag snurrade. Whoop. Hallå, vet du vad jag tycker? Nej. Vänta. Tror du alla är inte tankeläsare? Du har mattor, Ture. Så titta om. Jag har inga mattor. Jo, du har visst mattor. Jag har mattskit. Kolla, jo, jag kan hitta ton här. Men det ska inte vara typ en utgång där. Det ska vara ton här. Sen, punkt. Och sen,
Och sen ska tornen, den första tornen här ska vara högre än alla andra. Visst. Så det här. Du ska göra framdörren lite längre. MLG. Ja, Erik style. Erik style. Och Erik style. Nice att köra med default. Jag tycker inte det är nice, jag tycker Icon, ja, de här tusen ser så jävla kliga mig. Det här gillar inte jag. Ja, men, jo, men, titta på dem. Det är det enda sättet att man kan titta på varandra när man sover. Jaha. Ja, men alltså titta, om jag sover så här, då kommer jag se till Eriks feja som är här. Sätt ut dem nu till Erik. Jag tycker det blir snyggt med tornet. Jag menar, jag har liksom ingen sten kvar. Ta den där stenen och gör det till sådana. Alltså jag menar sån här sten. Du får göra sån sten. Du får bara ta 4x4. Fast du får ta lite trä av Erik, för jag har nästan inget. Härlig fånga. Ska det här vara typ bara så här då? Oj. Ja, det blev väl bra, för att taket på det andra kommer vara typ där. Men varför gör jag det här så högt då? Men Ture, då ska inte det här vara, så här då. Jo, det blir bra. Nej, men alltså det är så taket. Den väggen ska, vad har vi gjort? Exakt. Hur hög ska den vara då? Alltså den får ändå vara ganska hög, för det är liksom ändå. Nej, den ska vara, jag menar att den ska vara lägre, för vi ska ju ta på kyrkan. Jo. Nej, men Erik. Kolla. Nej, Erik, fortsätt inte hugga. Hallå, du kan man lyssna på mig? Ja, kolla på dig. Leo. Men Leo. Hallå, ska jag sätta trä här? Ja, gör det. I alla hörn ska det vara trä. Men alltså typ, det räcker inte det här, Ture, det räcker väl sådär? Jag tycker det ska vara ännu lägre. Men Leo, ge frukt. Jag tycker det ska vara lite lägre, typ 2 block. Men Ture, det menar att det där tornet som du gör där, det ska gå ihop med taket som är på vanliga själva salen här inne. Så han kommer gå upp sig. Ja, det kan bli nice. Men jag tycker vi ska sänka det här lite då. Ja, typ så här. För att det blir lite konstigt. Vilken level är du på? Eller det, ifall vi har det här så högt, tycker jag vi ska höja tornet. Hallå, kolla nu då. Kolla nu. Det här är äkta MLG. Kolla här. Jag är på 76. 76. Titta på MLG då. Titta på MLG. Vi är på 76, det blir bra. Kolla på MLG. Nej, ingen vill kolla när du failar. Jag vill kolla när han failar, det är kul. Jag satte den. Ja, jag satte den också. Kolla, jag då. Satte den. Måste man göra en 360? Jag satte den också. Ja. Man måste ju så här, kolla. Woppa. Jag gjorde MLG fast då, så är det en jättebit kort. MLG. Leo, kan du fixa fönstren? Fönstren? Hur gör jag så att det blir färgat? Sätter den färg i mitten av glaset. Jag har skitmycket glas. Jag kan fixa glaset. Eller, hallå? Jag menar bara att du ska gräva ut liksom i väggen. Nej, jag satt en till. Hur långt ska jag sätta här då? Va? Ja, här. Ja, den här. Fixa den sen. Ska jag ha lika långt som här borta? Sätter du ut mattan till sist? För alla kommer göra MLG när man hoppar ner. Mm, jag vet. Eller man får göra på sidan, Erik. Nej, men kolla. MLG! Kolla. Ska jag hoppa här då? Ja, jag hoppar. MLG! Leo, han gjorde skills. Är du säker? Hallå. Han sa det. Jaha. Run for your city. Knark. Nej, Erik.
Ja. Fyllefest på Ölandsbåten. Fyllefest på Ölandsbåten. Vroom, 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 vroom. Och jag gjorde 2 360. Satt du om då? Då är det 720 bara... faktiskt. Sådär. Jag måste vattenhinna. On fire. Där. Jag känner att vi sjunger mycket copyright-material. Men, det är inte mitt fel. Det är du som sjunger. Är det inte? Nej. Och vi behöver massa mer. Jag går här. Alltså det där huset, jag ska hugga det. Vilket hus? Ah, jag failar. What? Alltså, vilket hus ska du hugga? Hallå, mitt vatten bara försvann. Sitter det något vatten på marken här där jag är? Ja, där. Till vänster, till rakt framför dig. Där. What? Awkward. Så det är kvar där. Vilket hus var det du skulle hugga? Det här. Det har varit hur länge som helst. Jag vet inte ens vem det är. Aha. Men alltså de här husen i spån, alltså det... Vems hus är det ens? Alltså vissa har jag ingen aning. Och det där, det coola bredvid ert hus har jag ingen aning om det. Eller det var ju statyerna. Ja, det var jättefränt, fast vems? Men det var typ bara en kista där inne och det stod ingen skylt vems hus det var. Exakt, men det stod väl det på Bobas faktiskt. Ja, på min står det typ, eller på min tror jag det bara slås typ Kinixen eller någonting. Kinixen. Kinixen. Jag går och smälter upp svin mycket sten nu. Nej, nej, det behöver inte det. Jag har skitmycket kling, för jag har... Jag minar med viken. Hallå, gå bara till mitt hus, där finns det en kista som heter Klingstam. Eller det står kling, eller det är en sån här Klingstam-grej vid den. Så ta bara därifrån, du sitter högst upp i ena hörnet. Ta därifrån, om du ska ha Klingstam. Okay. Hallå, varför ser det annorlunda ut här? Här? Jag tyckte det skulle vara så. Jag tycker det ska vara likadant på båda sidorna. Det tycker inte jag. Erik, du får vara avgörande. Vadå? Det här tornet. Tycker du att det ska vara symmetriskt eller inte? Du vet det tornet som jag byggde? Ja. På sidan där. Tycker du det ska vara ett sånt på andra sidan? Det behöver det väl inte. Okej. Okay. Eller... Alltså, vad tycker du ser snyggast ut? Men jag är inte där, jag håller på... Och min Klingstam är också slut. Jag fixar i Klingstam här. Okej, men vi pausar lite avsnittet och kommer tillbaka när vi har byggt längre. Jipp. Bye bye. Yep. Bye bye. Jag ska bara göra... Ah! Men! Jag skulle göra en MLG, så råkar jag gå ner för kanten och fejla. Det var inte alls bra. Jag råkar gå ner för kanten och så satt jag hinken typ två... Hallå, Ture. Ture, kan du komma? Ska jag sätta sådana här trä? Jag tycker inte det ska vara något mer. Nej, det tycker inte jag. Jag smälter upp lite mer sten, för det kommer vi behöva mycket av. Men du vet, jag har nästan en double chest. Okej, men vi kommer tillbaka snart. Vi ska bara bygga lite mer. Så ses snart. Hej! Vi är tillbaka. Okej, vi har byggt lite på taket och jag har fixat massa himla glas. Gå och lägg dig i din gök. Men en gök, sådär. Nej. De själv. Men sådär. Här såg jag. Nej! What? Ah, det måste du i närheten. Leo, det är nog bäst att du sover nu. Annars ja, men det måste du i närheten. Jag kan inte sova. Oh! Så, nu blir det dag. Okej. Du blir kickad. Jag är bannad. Det är ju inte alls. Jo, jag är bannad. You are banned. Om du försöker logga in då. From the server. Jag är bannad. Nej, du är helvete. Refresh. Anne. Exakt. Varför bannade du mig? Nej. För att du var jobbig. Varför har jag inte med mig Enderpearls? För att Enderpearls suger! Nej, de är bra. Exakt. Aha. Bra. Exakt, Liv. Vi ser dem bra. Slå mig en gång till, så svärdet.
som mig suger. Hallå, kom här, ni måste hjälpa mig. Åh, så det är så att det är blev. Hallå, kom här. Jag har en andra pärl. Hallå, jag har inte mer. Erik! Nej, jag... Ja! Kom nu! Nej. Ja. Hallå, alltså jag fattar inte riktigt. Hur ska vi göra med taket här? Ja, jag kommer upp. Ska vi göra här, att det går upp väldigt brant? Vänta, jag vet, jag kan... För det måste komma ut i samma vinkel som det. Ture, jag har en idé. Om det, här det här är för... Ja, om det här tak, om det är ett tak som går typ. För att här, längst ut här kommer det vara, jag vet inte, sånt här tak. Ja, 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 det vet jag. Så han kommer inte upp i det. Nej, men det taket kommer ju sitta i samma som det här. Som detta. Nej! Ture, hämtade du färgat glas åt mig? Just det, ja, det kommer du göra. Det ligger i översta kistan där nere. Ah, Jesus. Alla mattor är sönder. Vänta, vad är en helhet? Varför? Mattor är MLG, kolla här. MLG! Like MLG! Hallå, hur ska vi göra med taket? Det måste ju komma upp till samma höjd som det andra där. Mina långkalsonger. Har du långkalsonger på dig? Mina långkalsonger heter. Men han kallar dem för långkalsonger. Nej, hallå, höj din mick lite grann mer. Jag. Ja. Jag bygger inte upp och jag river inte ner. Det är min fälla. Du vägrar ge upp. Och du dörrar det här bättre. Ja, det var bra. Ja, jag har ingen pick med mig. Shit. Alltså, det här blir helt fel. Laga den här skolan. Det blir skitbrant nu. Gammasas. Okej, nu har jag nästan en stark trappa. Vilken trappa? Vanlig. Eller dark awkward. Jag har nog slut på såna här kabbel nu. Nej, kabbel. Jag har mycket kabbel. Alltså, jag har slut på kabbel stacks. Men jag gjorde en stack. Oj. Alltså, du måste gå typ hämta en feller i er enderman farm. Nej, jag har massa hemma. Alltså, kom ut på utsidan. Jag tycker det ser lite fel ut. Nej, inte färdigt. Jo, men kom ut och kolla. Nej, men nu är jag här uppe. När har du fel? Jag vet, nu fixar en kanten och det. Men jag hade en idé om hur jag kunde göra det här. Mm, fixa det, för det där blir inte bra. Crafta telefon. Åh nej, jag har inga cobblestone på mig. Jag kan hämta lite stairs åt dig. Okej, eller jag menar vanlig cobblestone. Mm, jag kan hämta lite åt dig. Jag känner att vattnet har varit våran hjälpreda i hela den här långa resan av att bygga en kyrk. Yes. Kyrk. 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 För att bygga chorizo. Men what shit. Chorizo gott. Undrar vad kyrka heter på tyska, det låter säkert kul. Det kyrk. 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 Chorizo. Chorizo. Det är gott. Chorizo från typ Mexiko. Chorizo är en god korv. Jag vet vad det är, men vilket land kommer det? Wow. Chorizo är väl typ? Italien. Vi hoppar ner här. Kan man ta typ sånt här nere då? Vänta. Men what the fuck? Aha. Du ramlar igen, Ture. Jag ramlar hela tiden. Inte alls bra. Nej. En, två, tre.
Okej, men ska vi tänka på lite olika idéer och sånt för det här taket? Jag har en bra idé nu. Okej, vad bra. 1, 2, 3. Ja, vad säger en bra idé? 1, 2, 3, Erik i Sneha. 1, 2, 3, tur. Erik i Sneha. Oh, snäpp. Okej, jag får inte det, vanlig kobbelsöv. Och kan vi få vara i Endermanfarmen nu? För vi är jätteaktiva. Kanske. Du, bara bara. Och nu börjar filmen. Jag får, vet du. Jag vet nog vad du vill ha. Jag vill ha cobblestone. Thank you. Knark, jag får Eriks dörr. Du är knark, Ture! Ja. Tyvärr, det är sanningen. Oh, ett kors! Hallå, ska vi ha ett mellanrum som han står på, typ, här? Det ser rätt konstigt ut. Jag vet. Men vad har du gjort där? Sen kommer det gå upp där. Och connecta. Det kan bli väldigt svårt att få ihop det eftersom de går i olika vinklar. Nej, men alltså man sätter bara ihop dem ju. Jo, men alltså hur man ska dra den upp och så. Ska jag äta mat nu då? Okej. Ska jag äta mat? Ska du äta mat nu? Ska du äta mat nu? Ja. Jag är hungrig. Jag blir 4. Jag har ett mellanmål faktiskt. Jag är en redig grabb. Okej, men vi bygger lite mer på huset, sen kommer vi tillbaka. Eller så vi kommer tillbaka lite kanske, men jag tror det är snart slutet avsnittet, för det är nog ganska långt så. Men hej då, vi syns i nästa klipp och jag ska bara... nu blir det fel. Okej, men vi bygger lite på taket och så kommer vi tillbaka snart och visar hur det har blivit. Och sen är nog avsnittet slut, så hej då. Så här ser det ut nu. Det är inte riktigt klart med typ taket. Och vi ska fixa massa fönster. Och vad sa du med tornet? Att det skulle göra lite högre? Taket för tornet skulle höjas för mig. Okej. Okej, så kolla här. Nice fönster. Vi ska... det här är så här. Det går faktiskt väldigt bra. Någon har fixat en sak här framme. Ja, det gjorde det. Och det är Endermite. Och mycket Endermite, det kommer hela tiden. Okej, men så jag tycker det är snyggt där. Vi får fixa golv också. Det kan väl vara i vanlig Oakwood, tycker jag. Ja, det blir bra. Ja. Men och här är en liten dörr också in till det här tornet. Vad ska vi ha här inne? Bara en trappa upp typ. Trappa till taket. Ja, så man kan gå på taket. Jag måste verkligen gå som ett hej. Okej, men det är slut för det här avsnittet. Så... jeez. Jag har fastnat i en oändlig cirkel. Gå in i den här torngrejen. Ja. Och kolla på mig. Var står jag typ stilla? Ja, så stilla. Var? I luft. Nu är du nere. Ja, för mig så satt jag typ där uppe. Jaha. Och åkte ner och sen åkte upp igen. Okej, men så syns i nästa avsnitt. Hej då! Hej då!